Energy. Hit music only. Hej och välkommen till Way Out West Göteborg. Tusen tack, tusen tack. Kan du ge en liten kort beskrivning av dig själv? Av mig själv? Jag är en 23 år gammal gutt från Norge. Jag har laget, spelat piano sedan jag var liten och lagat elektronisk musik. Enkelt det. Enkelt. Jag likar att hålla mig aktiv. Och nu vet jag att du är en av de första artisterna som har nått över en halv miljard spelningar på Spotify. 23-åring, hur känns det? Ja, det visste inte det en gång, ja. Men det känns helt vilt. Alltså det är helt overkligt att det är så många som hör på musiken min. Du är ofta med i dina egna musikvideos. Är det någonting som du själv påverkar? Att du står och dyker upp liksom här och där bakom DJ-båsen? Ja, alltså tänkte att alltså för mig har jag inte lust att vara sån huvudperson i musikvideon, men alltså jag kan gott vara med liksom i musikvideon ett ställe. Och då är det på något sätt naturligt för mig att jag står och spelar ett keyboard ett ställe eller något i hörnet. Så det är egentligen bara sånt det har blivit. Du tycker det är väldigt skönt när du liksom bara du poppar upp och sen så kör du din grej. Jag gillar det. Vi pratade lite om att du släpper en ny singel snart med L. Henderson, va? Vad kan vi förvänta oss av det? Nej, det kan förvänta en lite som sommarlåta. Det blir ju liksom det på slutet av sommaren, men kanske när kan genomfriska några sommarminnen. Och vi har ju pratat med en hel del musiker och producenter under vår lilla festivalsommar här. Jag vet att Otto Knows, han ringer till Tim, till Avicii, när han har problem. Om du skulle ringa till en musikerkompis, vem ringer du till om du sitter i skiten liksom? Jag vet inte, jag har egentligen... Jag hade säkert ringt en av, hvis jag hade ett problem, så jag har säkert ringt en av mina gamla kompisar från Norge. Men alltså, jag tror jag har någon som musikkompis jag hade ringt hvis jag hade varit i ett problem. Men, jag tänker mer musikmässigt. Ja, ja. Inte när det är tjejen, när jag har tagit slut med förhållandet eller... Alltså, jag har egentligen aldrig haft problem med musiken. Nej, men alltså... Han är tipptopp kille, han är finest, I don't know. Nej, men alltså jag är god kompis med Thomas Jack, en av mina, en producent från Australien. Han är en av mina bästa kompisar inför musikindustrin. Så han snackar jag mycket med då. Men alltså det har inte varit så att jag ringt han för att visa allt ett problem. Men det är egentligen bara, jag snackar mycket med han då. Du är väldigt, man märker att du är väldigt skön och härlig och har en väldigt så här, skön attityd. Och din musik passar ju väldigt bra i såna här sköna miljöer. Vilken är världens bästa strand? Världens bästa strand? Alltså, min ynglingsstrand, det, jag tippar den i det. Jag bodde i Brasil i 6 månader när jag var 14 år. Och, alltså, jag husker inte vad det heter, men det var någon av de surferstrandene nede där. Så det är helt nydligt liksom. Och, så det må ju vara en av de där. Kanske, det ser ut som Ilha Bela. I Brasil, men det är en helt nydlig ö i Brasil, så kanske det är mitt ynglingsställe med ynglingsstränder. Jag tror att det här var ett tecken, för att jag vill åka till Brasilien. Det här var ett tecken, jag kommer åka dit nu. Tack! Jättebra! Sista frågan då, hur känns det att spela här ikväll? Alltså jag tror det blir dritbra, det ser ju värre och fint. Och... Det blir solnedgång tror jag. Ja, det är helt perfekt. Så det verkar som en god stämning, så jag gläder mig väldigt. Det är som dina musikvideos fast live. Ja, det är nästan det blir. Så det blir bra. Ja, tack så mycket. Hit music only. Energy. Hit music only.